ju i vår person. Yes. Man kan säga att det kommer upp en hjärnbund. Nej, så är det. Jag får väl försöka blogga på det här. Du är så jävla duktig på det. Du är ju redan i historieberättande. Jag kan inte ta på mig faktiskt. Mm. Jag tyckte det var så kul att jag såg det. Ja. Jaha du Nina, nu är vi på rull. Nu ringer det här. Ja, nu är det jag bryter. Men Nina, Nina, Marianne. Ny vecka, ny podd, vlogg. Allt är nytt. Allt är nytt. Februari. Ja, exakt. På rull. Nytt tema som vi har pratat om. Nu är vi inne på tredje stället. Tredje veckan. Ska man kolla så jag ska springa här. Ja, sväng rätt här nu. Vänta, är det fan? Oh, det är nej, inte nu. Vi svänger inte ner på motorvägen på fel håll. Nej, precis. Det här jag ska. Nej, det kan tro att jag faktiskt behöver på solglasögon. Gisses vilken sol. Men det är ju jättemysigt. Ja, den ska vi inte klaga på, för den saknar man ju det lite. Inget nu. Nej, nu blev det väldigt. Oh, vad du ser som kör. Jag kan blunda. Ja, gör inte det. Du vet inte vad du filmar. Det är inget större skillnad. Upp och ner och hit och dit. Men det är intressant tycker jag. För nu har vi varit på två kyrkogårdar. Ja. Ja, på väg till inte direkt en kyrkogård utan ett... Ja. Ja, Marianne, du får nog förklara lite. För jag har bara hämtat dig så jag bara hänger med. Du bara hänger med. Ett kapell egentligen. Så var det, ja. Exakt, men det är som en liten... Vi säger en liten kyrka då, fast det är kapell. Ja, så. Så att det finns, jag hittar faktiskt en otroligt spännande och bra historia om det här stället. Och jisses. Och det roliga är, vi har ju varit på Herrängens slott flera gånger. Ja. Och utrett och hit och dit. Och det här har från början tillhört Herrängegård faktiskt. Okej. Ja, så det knyter an lite ihop med faktiskt vad vi har gjort lite tidigare och få ihop det här lite. Men gud, alltså jag skulle nog behövt solglasögon. Men det här var ju helt galet. Det är ju inte vägen. Oj, vägen. Ja, det. Men det blir bra. Vi kör på så ska vi se. Vi är på rull som sagt var, så ska vi se var vi hamnar. Så där, då har vi kommit fram. Vad gör du för någonting? Har du problem att klä på dig? Ja, här. Du måste dra ner den här för att få in den här. Och så hänger den halsduken i vägen så jag ser ju inte. Ja, men hur? Alltså, precis. Mm. Och så fastnar halsduken och så är det... Ja, det är bra. Kämpa. Kämpa, kämpa. Så. Och så tror jag att jag glömde mössan. Jo, inte du. Där uppe har vi klocktornet. Det har jag. Men vi kanske inte behöver ute så länge. Nej. Det ligger alla kompisar och så ska vi ha... Oj, låt bilen. Vad brutal och vad du låter argsint. Våldsam. Exakt. Grindstolpar. Här fanns det inga grindstolpar. Jo, nu kan inte grinden sitta fast. De är inte så snygga, men det är grindstolpar, Marianne. Ja, det är det. Titta vad gulligt. Häftigt. Eller hur? Vi knåter väl in? Ja, det tycker jag att vi gör. Nu tycker jag att vi gnissar det. Kommer du med? Ja, nej. Bäst vi låser så att det inte... Ja, det gick ju bra, men det är lugnt. Men vad gulligt litet det var. Kom upp och ta liten grusväg. Ja, den var liten. Ja, vet du vad känslan fick jag här? Nej. Det var den här, och vad heter det då? Hans och Greta. Ja, ja. Ja. Eller hur? Lite för... Oj. Vad ska vi gå in där? Nu gick vi fram till en... Det måste vara någon slags jordkällare. En gammal matjordkällare. Ja. Den ser inte så djup. Du får gå in först. Jaha, ja. Alltid jag. Det fast jag börjar skicka in dig först på vissa saker, ja, så det tycker jag är jättebra. Jag kommer på dig sen. Oj då.
Va? Va? Vi går och kollar. Det är ändå stig här. Skulle du hoppa upp där? Jag hoppar jag upp och drar i klockstapeln. Eller hur? Jättefin. Ja, ding dong. Va? Ja, men vi är ju alltså högt. Och alldeles egentligen bakom de här kullarna av stenar som vi ser så kommer ju infarten till Häringe slott. För här har vi lite längre ner. Men om vi går lite längre fram så att vi inte ser själva tornen på Häringe slott bakom. Nej, då måste vi nog gå lite till tror jag. Jag tror det så du. Ja, det behöver vi nog. Men vi kan ju smyga ner här mot kapellet och se var det här gamla lilla röda tillhör. Det är lite skåda, det knäpp. Ja, du får gå försiktigt. Vi kan gå här så är det. Det är det. Ja, den jäken satan i gatan. Ja, precis. Som händer. Han råkar springa på ordet. Det var inte lite heller, han bara följde dig. Den lilla korven. Ja, det var ingen bra. Det var ren jäkla. Det men du, här har man ju varit och krossat rutorna på den gamla. Men det är så stående där inne. Modern. Kolla vilka gamla kättingar som hänger där. Wow. Häftigt. Vad är det här för gammalt litet? Vi måste nästan titta in bara för att. Vad är det här då? Ja, det är gräs. Det har vi grejer som tog. De har klippt gräset här. Annars är det hus än det röda huset som är typ av bostadshus. Måste vara en gammal. Ja, det är väldigt. Åh, Maria. Åh, nej. Det faller väl glas. Ska jag vila handen lite? Jag vilade fel. Det är jättegimmel. Finns det här? Hallå? Finns det någon här? Jättegammalt timmerhus. Jag står och tittar på, om Marianne filmar nu, ja, okay. Så ser man då, åh vad mysigt, ett kapell bakom, och sen så vänder man sig, så är det bostadshus som är liksom åt andra hållet. Åt andra hållet. Ja. De ser så jäkla malplacerade ut, för de är så nya. Det ser ju helt fel ut. Ja, men, det ser jättekonstigt ut, men ja, it is what it is. Så kan det vara. Det kan ju vara då. Men det var gulligt här, det var ett himla gulligt, men jag håller med dig, här skulle man ju verkligen vilja. Och får vi tillåtelse så får vi nog tala om för grannarna i sådana fall att hej, ja, vi kommer exakt. Att få det här. Det kommer två tanter här. Det är helt okej att det blir så kyckland. Nej, men det gör vi. Vi tar kontakt med dem och lyssnar hur var och när. Det låter som en bra plan. Otroligt fint.